Undersökningen handlar om relationer mellan musik och musikinstrument och närmare bestämt vilken roll musikinstrumentet har i interaktionen i den spelande stunden. Men det hänger också samman, man kan säga att det är inbäddat i ett mycket större komplext fenomen som har att göra med vilken genre, vilken tradition man är verksam i, som i sin tur kommer med sina förutsättningar, hur man lär sig spela, vad man lär sig spela, vad som förväntas av en musiker i just den genren, vilka arenor musiken spelas på, vilken typ av ensemble man ingår i och så. Sen kommer också instrumenten med sina förutsättningar. Alla instrument är ju laddade med sin egen historik, sitt sätt att vilja bli använt och så. Och ytterligare en faktor är såklart musiken själv. Vilken bakgrund man har, vilken utbildning man har, hur man har lärt sig spela och vad man är intresserad av, även rent fysiskt, vad man har för kropp. Om man tänker sig att när vi spelar, om vi börjar spela när vi är små barn och fortsätter spela tills vi kanske dör, så förändras ju kroppen och det gör också sina olika förutsättningar. Man kan säga att epicentrum för den här utställningen och för mitt forskningsprojekt är det här typen av traversflöjt som är så att säga mitt case som jag utgår ifrån när jag undersöker relationen mellan musiker och musikinstrument. Ingen hypotes som driver det från början har jag inte, men genom att gå in på detaljnivå kring det här instrumentet och med de musikerna som jag studerar och jobbat med, så kan man säga att jag försöker hitta en förklaringsmodell för att fånga upp komplexiteten i den här relationen, den här olika typen av relationerna, för att sedan vidare kunna diskutera fenomenet musik och musikinstrument på ett bredare plan. Jag hoppas och tror att de kan bidra till att visa på och belysa aspekter av musikerskapet som inte alltid är så tydliga eller så lätta att se, som så att säga ligger under huven hos musikern. Saker som man kanske tar för givet men som fungerar väldigt olika. Man kan spela tillsammans och man kan spela väldigt väl ihop och man kan ha ett gemensamt resultat, men bakomliggande så kan processerna hos de individuella musikerna se väldigt olika ut. Genom att kunna plocka fram det, belysa det, så kan man både jobba med sina styrkor men också jobba för att förändra, utmana sitt eget sätt som man spelar på. Ja, absolut. Jo, men det är att gå in och öppna dörrar där de kanske inte har varit förut och ifrågasätta saker som de håller på med sitt spel, som de bara har tagit för givet. Och det handlar både om styrkor och svagheter som man kan se på nya sätt och försöka närma sig på andra sätt än tidigare. Mina känslor är väldigt svallande för det här instrumentet. Det är ett väldigt intensiv relation såklart, som jag tror att alla musiker kan känna igen sig i. Det är en relation som kräver att man hela tiden upprätthåller det för båda parters skull.